stänger ni staket den här gången då? Ja, före. Nästa ekipage på gång. Före. Fortsätt. Kom. Sakta. Pass på. Till. Det är bra. Kom. Pass på. Bra, det är något där. Duktig kille. Va? Det är något där. Bra. Ja, duktig kille då. Ja, bra. Bussen då. Hund kommer. Kanon. Det var bra. Håll i då. Håll i då. Det där tog han jättelångt ner. Borta för träbron där borta, vet du. Ja, och han spårar ju som en idiot, vet du. Ända dit då. Då lyckas han att lyfta på näsan och då klippte han i. Bra! Ja, det har varit sådär. Så, då går vi och sätter oss i bilen. Kom! Bra! Skitbra! Ja, bra! Ja, bra! Ja, kom! Kom här. Bra. Tack, tack. Loss. Ta av trassen. Ja, bra. Ja, vad bra.